fredag igen hörni. Och denna gången så är det ju ingen dålig dag. Det är ju för fasiken midsommarafton. Det ska vi fira tillsammans allesammans. Vi har idag en superspecialare. Och det är en sån här jätteudda bil. Så passa på och njut nu tillsammans med oss idag. För att det här är fan inte ofta man får tag på. Inom Chrysler-koncernen då så har man ju ett bilmärke som heter DeSoto. Och DeSoto kom ju till då på 20-talet, jag tror det var 1928. Och det är uppdöpt då efter en upptäcktsresande som heter Hernando de Soto. Som är då spansk, han är från Spanien eller har spansk då så att säga, påbrå. Och han är i USA och upptäcker bland annat då Mississippi River i Amerika. Och han är då den man använder och tar då namnet till att göra den här bilmärket då som heter DeSoto. Och DeSoto görs ju då hela vägen fram och sen 1956 då kommer det en modell som heter DeSoto Adventurer, alltså äventyraren. Den är top of the line, den är högst i hela DeSotos program och 1957 års modell är det vi har här idag som också är då en DeSoto Adventurer men då dessutom i cab. Och för övrigt så är det så att det här är en bil som bara är tillverkad i 300 exemplar. Så den är väldigt, väldigt ovanlig och den har väldigt mycket coola features. Och den här bilen som vi har just här idag är i toppskick och den är dessutom superutrustad med en massa grejer extra som inte var standard på DeSoto, inte ens på Adventure. Adventure eller DeSoto generellt då görs ju då fram till och med 1960 ungefär. Man lägger ned märket någonstans 60-61 och därmed går hela DeSoto då i graven. Men de är ju så kända för det de gjorde på 50-talet där man har de här otroligt snygga tre stycken läckra baklyktorna. Så att vi hoppar in och njuter av konstverket tillsammans. Kolla bara på det här bakpartiet och framförallt då lyserna. Det är så sjukt snyggt när alla de tre lyser tillsammans i det här kromade tornet som de bor i. Och det är just den här bilden ni är på väg att se nu bakifrån, rakt bakifrån, så är den så jävla frän. För att det är de här jättehöga fenorna och så har man då de här snygga ljuserna i fenorna. Och hela linjen är läcker på bilen och en grej som faktiskt också lyfter upp just den här modellen, det är de här ribborna som man har, de kromade ribborna här på bakluckan. Sjukt snyggt. Det gör väldigt mycket för hela modellen då så att säga. Sen har man de här snygga kromade och ni ser då jättesnygg. Clean design, kromad, stor stötfångare. Och sen så har man då avgasutblåsen här inne i. De här ihoptryckta ovalerna. Har vi avgasutblåsen. Ja, de är sjukt cool de här bilarna. I alla fall, vi ska öppna här nu. Har man den här snygga guldfärgade då, DeSoto-texten. För att just Adventuren så är ju det här med guld hela temat. Man har ju då, man kallar ju också de här bilarna för Golden Adventure för att de har så väldigt mycket gulddetaljer. Nu öppnar vi bak och så ska vi kika hur det ser ut här, ser ni. Och det här går inte av för hacker. För här har vi ett jättefint i ordning gjort bagagerum. Och sen så har vi också den här, ni ser den här snygga svenskskylten ifrån USA. Jag har aldrig sett den med gul och blå skylt faktiskt tidigare. Riktigt ballt, Oregon. Snyggt också här med reservhjulet och sen så det här klassiska Chrysler-fenomenet med tankröret som löper lackerat inne i bagagerummet. Detalj. Vi stänger igen. Så sveper vi då längs sidan här och då börjar vi med det här klassiska och det helt ofrånkomliga Adventure-märket, alltså texten då i guld såklart. Adventure. Och sen har vi det här Forward Look-emblemet här. Som då är egentligen kännetecknande då för Virgil Exners designs 1956 till och med 61. Som är den sista fenbilen på Chrysler. Snyggt kromade ekerfälgar också på den här. Och här ser ni också att bilen är då vit med guld. Så att man har two-tone paint med guld i det här fältet innanför listen. Och sen ovanför listen så är det här vita då. Skitsnyggt. Vi kommer närmare ska ni få se på inredningen också. Den är väldigt, väldigt läcker. Och även här då så är det ju faktiskt på det viset att man kör då guldtemat. Så att guldtemat kör man även på inredningen.
Så snyggt. Den här bilen ska vi highlighta. På dörren, på förardörren, så ser ni att det är elhisspaneler. Och det där är ju som sagt då en extra grej. Det finns både med och utan. Men i det här fallet så har man valt då elhissar. Och sen så ser ni också det till option som är i rattnavet faktiskt. Om vi går in närmare. Det här är nämligen ingenting mindre än ett extra option med en sån där Benrus-klocka. Det står Benrus där texten. Så man har alltså klocka även i navet på den här bilen. Så jäkla snyggt. Sen har man även en elklocka där borta. Så både föraren och passageraren hade egna klockor kan man säga i den här modellen. Inte så pjåkigt. Sen är det tryckknappsautomat, precis som brukligt i Chrysler-produkterna i den här tidsperioden. Bra, vi sveper vidare här längs sidan då, så får ni se på, vi har även på framskärmen där ett jäkligt snyggt emblem. Och där ser man också, ni ser den guldfärgade delen utav det. Guldfärgade delen utav det där emblemet är ju faktiskt på det viset att det är ju som en hatt, så här typisk spansk hatt. Man tänker på typ spanska, jag har sett tidigare någonting, jag vet inte, jag får bilden i alla fall av typ spanska inbördeskriget eller någonting, att man har den här typen av formen på hatten. Så att där tror jag faktiskt att man har tagit ifrån. Sen har vi då en otroligt läcker front och i det så är det också att redan då genom att det är en 57a, ni vet att det är många Chrysler-produkter generellt som hade fått då två lyktor, man hade dubbelstrålkastare fram redan 57. Det var ju inte alla som hade fått det då. Väldigt få till och med faktiskt. Men det var lite olika hur man fick igenom det. Och här ser ni också jättesnyggt de här ovala P-ljusen fram, parkeringspositionsljusen. Lyser snyggt gult. Gul-orange. Snygg guldfärgad grill ser ni också. Grillen ner till där nätet är i guld. Såklart när det är en Adventurer. Sen har man det här, det är också en cool detalj att man har de här uppbuktande ribborna här. Hela vägen. I fronten. Innan man kommer upp till den övre delen då av stötfångaren som sitter som ni har här uppe. Så det är lite flera delar, det är liksom om man ska hårdra det så är det tre stycken kromade delar på stötfångaren. Snygg design. Sen har vi då ett jätteläckert flygplans huvornament. Med det här otroligt snygga framemblemet då dessutom med det här korset och det är nog bägare av något slag i guld och sen är det även den där hatten igen. Och det här no-name ansiktet och dessutotexten i guld. Fronten. Och sen har vi även de här jättesnygga, egentligen bara utsmyckningar. Det ska väl likna någon typ av fartvidunder eller raket eller flygplan eller någonting eller i alla fall en tillstymmelse till det. När vi då öppnar huven hörni, så ser ni här att den är i otroligt bra skick, precis som jag sa tidigare. Här sitter det 345 cubic inches hemi på 345 hästkrafter. Det är här och nu man kliver in i att det blir en hästkraft per cubic inch. Så 345 hästar på 345 cubic inches maskin. Och när man har då de här hemimaskinerna i de här häraden i tid så står det då Fireflight 8 DeSoto. Nej, det är DeSoto-maskiner. Dubbla fyrportare. Adventuren har ju en kraftigare maskin då än övriga i programmet. DeSotos program. Sjukt snygg bil på alla sätt och vis. Styrservo, bromservo. Den är otroligt läcker. Ja hörni, jag vet inte vad ni säger men jag börjar känna mig sugen på att dansa lite små grodorna och kanske ta någon liten nubbe eller två och kanske någon pilsner och sådär och bara slappna av, njuta lite grann och att det faktiskt är sommar och temperaturerna, nu kommer de ju, det blir ju extremt varmt hela helgen här är det sagt, i alla fall här uppe där vi är. Allihopa, sköt om er så ses vi snart igen, hej!